Det här är Bettan. En kvinna i 40-årsåldern som spenderat allt för mycket tid liggandes framför tvn. Hon vräker i sig skräpmat dagarna i ända, vilket resulterat i både viktökning och hjärtsvikt. Kan Bettan ändra på sin onyttiga och destruktiva kosthållning? Okej, Bettan. Här har jag dukat upp vad du har ätit under en vecka och det ser förfärligt ut. Är du sjuk i huvudet? Det här är en dag! En dag äter jag det här på! Frukost här då. Jättenyttigt och bra. Och sen har vi mellis. Då måste man ju ta sånt här. Det är jättegott det. Bettan, det här... Och så middag på grillen då. Nej, men äter du mer än det här? Om du är middag på grillen, ska du äta middag? Sträck ut tungan, får jag se på den. Fan, vad ska du med den till? Är du sjuk i huvudet? Sträck ut tungan nu. Oh, du är mörk och blå och alldeles full av beläggning. Men... Och fy! Nej, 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 nej. Sen har du här massa chips, transfetter. Ja, du. Det är goda grejer, vet du. Ska man leva gott så ska man äta gott. Och vad är det här för någonting? Fluff och skum och socker. Nej, usch. Det här, Bettan, är inte bra att starta dagen med. Och du har så jävla fel, du ska veta att Anna Skipper, hon säger att man ska starta så här, vet du. Det är jag som är Anna Skipper. Ja, det är ju jättefint och nyttigt, vet du, det är så gott det. Vad har du i muggen? Ja, men det är sånt här vatten, vet du, och så är det så här nyttiga alger och allt det där. Så här krukväxter som du säger att man ska äta. Du, det här luktar inte alger. Kan jag få se vad det är ju det. Jag ser att det är helt gult. Åh, vad är det du dricker? Vad är det beasås? Men gud! Skjuta! Skjuta nu! Du är fan sjuk i huvudet. Det här går inte. Du är sjuk i huvudet alltså. Är det någon som är sjuk i huvudet, Bettan? Så är det maten som har gjort dig sjuk. Det här är inte okej. Är du helt dum i huvudet, kvinna? Fan är det. Sitta och säga att det här är dåligt. Det är hon som säger att man ska äta ett. Fan är det olaga.